Då är det dags för att lösa några ekvationer. 21432a, matte2b, matte2b, cvux2415. Ja, det är så lätt att lösa dem när de har samma bas då. Så löser vi som vanlig ekvation. Om vi tittar på a, det är multiplikation, samma bas. Det betyder att vi kan addera deras exponenter. Är lika med 2 upphöjt till 9. När man har gjort den, så sätter ni i en vanlig ekvation exponenterna. 9. Så löser ni som vanlig ekvation. Så får ni x är lika med. Den här blir nog negativ 3. Så x måste vara negativ 3 så får man 9 då. Negativ 3 plus 12 är 9. Okej, okay. B. Kan använda multiplikation där. Så har vi 3 upphöjt till 2x. De där 2 kan vi multiplicera, därför det är i parentes som vi sa. Och sen har vi är lika med 3 upphöjt till negativ 14. Så kan vi sätta in dem i ekvation. Exponenterna alltså, negativ 14. Så dividerar vi allt med 2. Så 2 dividerat med 2 blir det 1x. Och sen negativ 14 dividerat med 2 är negativ 7. Där är vi klara med det. Och sen vi har en annan penna där. Kan jag använda. Och då, sen vi har C. Då har vi samma igen då. Samma bas, multiplikation. Så här kan vi addera 4 upphöjt till 2 plus 2x. Är lika med 4 upphöjt till x. När jag har gjort den, då kan ni skriva som vanlig ekvation. Så har vi 2 plus 2x. Är lika med x. Så har vi den här är minst. Så kan vi flytta den. Negativ x. Och sen vi har negativ 2 där också. Så negativ 2. Så den här blir 0. Den här blir 0. Så har vi x är lika med negativ 2. Kan ni kolla den? Om ni gör det rätt så det skulle stämma. Så om det här är 4 upphöjt till negativ 2. Den här sidan. 4 upphöjt till negativ 2. Det måste vara den här negativ 2 också. Så 2 gånger negativ 2 är negativ 4. Så 2 minus 4 är negativ 2. Så ni hade balans. Det. Kan vi titta. Det. Hoppas att jag klarar här på sidan här. Har vi 5 upphöjt till 3x dividerat med 5 upphöjt till 6. Det är division, så kan, det är samma bas, så kan vi väl subtrahera deras. 3x minus 6 istället är lika med 5 upphöjt till x. När ni har gjort den så skriv exponenterna i en vanlig ekvation. Så har vi 3x minus 6 är lika med x. Den här är minst, x där är minst, så flyttar jag den, minus x där, och sen får jag plus 6 där, plus 6 på andra sidan med. Så den här är 0, 2x är kvar där, och har jag 6 är kvar på höger led. Dividerar vi allt med 2, så har vi x är lika med 3. Alltså 6 dividerat med 2 är 3. 2 dividerat med 2 är 1x har vi där. Om ni kan testa så här uppe 3 gånger 3 så får ni 9 minus 6 är 3. Så 5 upphöjt till 3 här på höger led. Då är det rätt.